En del likheter med verkligheten i vår berättelse är fullständigt avsiktliga. Andra är bara tillfälliga. Och en del har inte hänt än. Ibland vet man inte vad som är sant eller inte sant. ...1989 så släpptes boken Fiendens fiende. Redan året efter blev den adapterad till en tv-serie med samma namn. Filmatiseringen blev något så ovanligt som en svensk-rysk-marokkansk samproduktion. För regin stod denna gång Mats Aren och Jon Lindström. Rollen som Carl Hamilton gjordes denna gång inte av Stellan Skarsgård utan gick istället till den relativt okände Peter Haber. Enligt TV4s dåvarande chef så passade inte Skarsgård in i seriens profil. Men den egentliga orsaken var naturligtvis att Stellan Skarsgård skulle kosta alldeles för mycket pengar. Den mer okända och sålunda billigare Peter Haber skulle spara pengar till kanalen. Julen 1990 hade Fiendens fiende premiär i TV4. Serien börjar där boken i nationens intresse slutar. Carl Hamilton har med sina två efterföljare Lundvall och Stålhandske sprängt ett flertal hemliga ryska undervattensbaser i det som kallas Operation Big Red. Carl blir ombedd att ta ett halvårs semester för att försvinna lite ur dagsljuset, vilket han motvilligt accepterar. Vid en fortkörning träffar han polisen Eva-Britt som han inleder ett förhållande med och allt verkar frid och fröjd. Ända tills en rysk avhoppad agent påstår sig veta att det finns två dubbelagenter i Sverige. En inom Säpo och en inom OP5. Den hos OP5 ska inte vara någon mindre än Carl Hamilton själv. Hamilton måste på alla vis försöka rentvå sig själv och finna den riktiga förrädaren. Peter Haber är väldigt bra i rollen som den åldrande Carl Hamilton. Serien är välregisserad och håller hastigheten uppe och det blir aldrig segt. Fiendens fiende är nog den allra mest tillfredsställande Hamilton-adaptionen av alla. På minussidan så kan man säga att detta är en serie gjord i slutet på 80-talet och det märks, framförallt på musiken och ljudeffekterna. Och ibland så smyger sig såpasyntarna in även här. Men om man bortser från de lökiga ljudeffekterna så är detta en av Sveriges bästa actionfilmer. Serien bjuder även på en ordentlig och tillfredsställande slutstrid där en annan Hamilton dyker upp. Helvete håller ni på med att hoppa på folk så här? Jag vill snacka med någon ansvarig! Jag är ansvarig och nu håller du käft. Japp, ni såg rätt. En 27-årig Mikael Persbrandt. En gång för många år sedan när du gjorde en liten roll i en tv-serie, en helt annan tv-serie. Fiendens fiende heter det. Jag var skurk. Du var skurk. En dag skurk. Halvdagsskurk. Ja, kanske det till och Det här är en riktigt bra och påkostad serie som genererar 8 timmars god underhållning. Se den. Morning sun chills the heart. See.